Hej och välkomna till del två av Isabel rensar garderoben, eller ja, jag rensar garderoben, vad jag nu döper den till. I min förra video så började jag rensa min garderob, jag rensade min klädställning och min garderob. Och i den här videon nu så har jag rensat min byrå, alltså såhär, underkläder, sovkläder, linnen, t-shirt och mest. För att förra videon blev väldigt lång och jag visade allting och sådär. Och den videon blev väldigt lång och därför valde jag att dela upp det i två videos. Så det här är del två av när jag rensar min garderob helt enkelt. Och jag tänkte som i förra videon göra samma sak, att jag visar det jag inte vill ha längre, som jag kommer försöka sälja på loppisen, som nu är imorgon. När jag spelar in det här så är det loppis. Och det sa jag i förra videon också tror jag, men så att jag ska försöka sälja där, men jag vet att många kollar inte ens på kläder på loppis. Så att vi får se, annars så kommer jag typ försöka sälja på Facebook och Spock och alla de där sidorna. Eller så kommer jag skänka. Men jag ska i alla fall visa det jag har rensat ut bara i min byrå nu då. Så jag kommer visa allting här och sen kommer jag också säga storleken. Så om det är någon av er som ser där och tänker så här: åh gud, den där vill jag ha, eller jag vet inte. Så kan ni höra av er till mig. Jag har ju, kolla här nere i beskrivningen så ser ni mina kontaktuppgifter, om man ska säga. Ni kan ju höra av er om ni är intresserade av någonting, och jag är inte säker på om allting finns kvar och så, men ni kan ju, om det är något ni gillar så fråga gärna om det finns kvar och så. Så jag kommer liksom säga, visa och säga storleken. Och ni hör ju att jag är täppt i näsan, men det är för att när man håller på med kläder det blir så mycket damm och sånt där, så jag är helt snuvig. Plus att jag sitter ute som ni ser, för att klockan är 10 på kvällen. Jag blir precis klar med att ha rensat hela min garderob. Ja, så att klockan är mycket och det var bäst ljus ute. Eftersom det är sommar så är det ljusast ute. Så att jag sitter ute. Här har vi vårt lilla ägg till husvagn. Men vi sätter igång. Först den här. En, vad heter det, t-shirt. Med en typ massa pärlor så att det blir en, vad heter det, fladdermus. Den hade jag för att jag skulle ha ett Halloween förut. Men det är storlek L. Så ser den ut. Sen har vi, jag har inte vikt kläderna åt rätt håll. Sen har vi en grå t-shirt. Så här, jätteskönt, tunt material. Och sen så är det spets liksom vid bröstkorgen och axlarna och ärmarna och så. Den är i storlek S, alltså 36-38. Sen har vi en, den här är ganska, alltså den ser typ utfettad ut, men den ska vara så här naturvit, så det är meningen. Men den här monkey-tröja med monkey, den här monkey-figuren på, så att den är ju från Monkey då, och storlek M, en t-shirt. Fan vad det kliar, det kommer typ mygg. Sen den här, det tror jag ingen vill ha, men den är från Thailand när vi var där första gången, så det var jättelänge sedan. Sen har jag typ tänkt att jag ska ha den som sovtröja, men jag tycker inte ens den är skön, så att ja. Sen ser den ut, då är det en liten elefant där. Sen på baksidan så står det, eller är det också elefanter, och så står det Phuket Thailand. Där vi var då första gången i Thailand. Sen har vi en till t-shirt här. Jag vet inte riktigt, alltså de flesta har jag till crop tops, men det beror på vilken storlek man är, tror jag. Alltså det ska vi kanske vara en vanlig, jag vet inte. Men så här ser den ut, den har liksom så här transparenta prickar i sig. Jättecool. Den är också storlek S, 36-38, blå. Sen har vi en till t-shirt, den här köpte jag i Thailand för jag bara, åh vad häftig, typ så här go girl power så. Men jag har inte använt den, alltså jag kan inte ha den, den är för tight och jag har aldrig, alltså jag har aldrig använt den, så att time to say goodbye. Ja, så här ser den ut. Det är den här wannabe, ni vet den här we can do this, ni vet den här kvinnan, jag tror ni vet vad jag menar. Så ser den ut. Oj, storlek. Ja, det här är ju svårt att säga. Det står large, men jag skulle säga, ja men M kanske, för att det är thailändska storlekar. Det är alltid typ smått. Sen har vi då den här tröjan. Som jag tycker är, alltså den är så här, den har jag haft som så här slit och släng tröjan. Nej, vad säger man? Alltså så här, typ på landet. Alltså för den är så skön. Den är så här, alltså den är hängig. Alltså så här, den sitter inte åt någonstans. Den är så här crop top som jag har haft en sån. Och så är den så här, jag vet inte, den är bara så här lös. Jätteskön. Med Storbritanniens flagga, amerikanska flagga, ja, en flagga på. Den är i storlek L. Och den ska vara så där sliten, även fast den är använd så är det ju inte därför, alltså den ska vara så. Sen har vi ett linne här som jag älskade förr i tiden, men nu eftersom jag mest använder crop top så den här är lång, så använder jag den inte, men den är jättefin. Det är ett linne med rosett där. Sen är det knappar bakifrån.
bakifrån, bak i ryggen. Sen så har den så här sidan, så heter det, sidan här och på rosetten. Vit, jättefin. Oj, storlek, sorry. M. Sen har vi en tröja som jag använde typ 2 gånger för jättelänge sedan, några år sedan. Sen har den legat i min garderob, så nu säger jag hejdå till den. Den ser ut så här. Den är grå med en typ dödskalle som är broderad, eller om man ska säga, en vit. Så. Storlek... Vad fan är storleken? Jag hittar den inte, men typ L. Sen har vi faktiskt ett par pyjamasbyxor. Som jag, alltså jag använde inte långbyxor, pyjamasbyxor, men jag sparade en hel del, men några tänkte jag ta bort, så att då valde jag att ta bort de här, som är i storlek 44-46 L. Långa, som ser ut så här, rutiga, med prickar i, jättegulligt. Sen har de även så här, man kan dra ihop där med prickar. Så, typ aldrig använda. Tvättade och typ använda kanske en gång. Sen har vi en tröja som jag köpte i Göteborg när jag var där med Rebecka för jävla massa år sedan, som jag aldrig har använt. Jag kanske hade den typ en dag när vi var i Göteborg, men sen har jag aldrig använt den. Tänkte ha som sovtröja, men den är för liten. Så där ser den ut. I love Göteborg, och ja, det gör jag, men nej. LXL, men jag skulle säga, ja, i sådana fall L. Sen har vi här ett tight linne från Marvin. Åh, kommer ni ihåg? Oj, vad jag spottar. Marvin-märket som man hade när man... Alltså det är såhär nostalgi, Marvin, de här koftorna. Ja, skitsamma. Ett bara brunt, tight brottarlinne. Såhär med brottarygg. Det är brunt, om jag inte sa det. Storlek M. Sånt här tight. Kliar. Sen har vi ett typ transparent, jag vet ju aldrig hur man säger. Rosa, lite aprikosrosa. Ja, det ser typ jätteorange ut i kameran, ser jag nu. Men det är mer rosa, alltså laxrosa nästan. Aprikos, alltså det är mer rosa än orange, om man säger så. Det ser inte ut som det i kameran. Storlek XL, men jag skulle säga L. Och så har den så här volangen, men det syns inte riktigt, tycker jag. Sen här har vi ett par shorts som, alltså bara ett par vita tygshorts, inget märkvärdigt alls, som är ganska slitna, som jag inte har använt så mycket. De har legat i garderoben, men ja, de är i storlek M. Bara vanliga så här vita, nu har de daggrejerna och ner, men vita tyghorts som man kan sova i typ. Sen den här, det här är typ, jag med ett linne, så här crop top linne, så jag köpte i Spanien nu när Tobbe var där sist. Så här ser det ut. Men liksom jag har massa linnen som är liknande, så då var jag tvungen att ta bort något, och då tänkte jag att jag skulle behålla det som var så här. Bilar. Jag tänkte att jag måste ta bort något, och då valde jag att ta bort det här för att det satt så här i halsen typ. Vad fint. Ja, men nej, det får ryka. Men den här är också så här, det är ju spanska storlekar. Det här är storlek L. Jag skulle säga M. Sen har vi ett linne som jag egentligen inte vet varför jag tar bort. För att jag kan ha det och sådär. Men jag har liknande säkert. Nej, hej då. Storlek L från Monki. Det är, oj. Blått. Turkost. Nej, blått. Från Monki, storlek L. Knappar där. Vanligt linne. Sen här har vi ett genomskinligt, alltså inte genomskinligt så, men att det är hål i. Som är typ virkat, stickat, nej virkat, vad säger man? Ganska så här, det är väldigt stretchigt måste jag säga. Men så här illrosa, alltså det syns inte på kameran. I kameran ser det typ tomterött i, men det är illrosa, ceris, ni vet så här mörkrosa, illrosa, ja ceris tror jag det heter. Linne, så där, jättefint men använder inte. Storlek L, 44-46. Sen det här, det här, alltså den här köpte jag för färgens skull för flera år sedan, men det är inte riktigt jag. Jag är obekväm i den, plus att den är alldeles för kort, för att jag har lite större tuttar, och då kan man inte ha sån här, vet ni. För att det här ska vara ett linne, men för mig blir det verkligen en BH, plus att den knappt täcker bobsen liksom. Så att för liten för mig. Rekommenderar inte den här till dem som har större bobs. I alla fall, storlek L. Som ni, jag vet inte om ni ser färgen. Det ser ut som, tänker en rosa överstrykningspenna. Sån här neonrosa penna. Så ser den ut. Väldigt kort. Men storlek L. Sen har vi ett linne här. I storlek L också. Med så här typ brottarygg eller sådär. Ser den ut tillbaka. Så här. Grön och grårandig. Jättefin. Nu ska jag köra på ganska snabbt här, känner jag. Tänker jag.
Sen har vi ett linne som också är köpt i Thailand, så att därför är det väldigt litet. Ett linne som jag köpte, det gav jag till min syster för att det är jättefint och jag vill ha det, men i och med att jag har de här, alltså det går liksom hit typ. Och hon är ju mindre än mig, så att min stora syster fick det för att det var väldigt fint. Nu har jag inte det här, men det är så här rött med massa typ sån här prästkragar, tror jag. Alltså rosa, alltså jättefin. Men så den fick hon för att, ja, hon ville ha den och den var fin. Tyvärr så kan jag inte ha den. Samma sak med den här. Köpte i Thailand. Så här, fåglar och vimplar och så, men i och med att den är från Thailand så är den väldigt liten. Det står ingen storlek i den här. Jag för mig att när jag frågade, hon bara one size typ. Skulle säga S, M kanske. Någonting. Sen har vi den här. Att den här är fan Smara står det, så då är den från Lidl. Men den här köpte jag för jättelänge sedan. Storlek M. Den här är så här illblå, mörkblå, marinblå. Vad heter det? Ja, illblå. Blålila typ, blå. Som är, alltså det ser ut som en kjol, men det ska vara ett linne utan axelband. Alltså sån här, man sätter så här resår över tutsen och så går det ner. Så att axelbandslös topp. Samma sak med den här, det är också sån här axelbandslös löslinne. Just det, storlek för, jo jag sa M tror jag. Sen här har vi en svart och den är, säg innan, storlek L. Det är också så här, nu ser det ut som en kjol och sådär, men det är ett typ axelbandslöst linne, tröja om man ska säga. Så man bara, ja men, man kan säkert ha en kjol också, men svart, aldrig använt typ. Tror jag fick den från min syster, så att hon inte ville ha den för några år sedan, då tog jag den, men sen har jag inte rensat och så. Sen har vi ett linne som är glittrigt, det är så här svart med massa guldglitter i. Så här ser det ut. Jag vet inte om ni ser så bra. Ja, jag tror ni ser att det är guldglitter i. Nu ska vi se, det står ingen storlek i det här, men det här skulle jag säga LXL typ. Ganska flowy. Sen har vi, ja just det, ett par till pyjamasbyxor faktiskt. För att jag använder inte, jag sover oftast inte i långbyxor. Plus att de här är för små just nu. Och jag behövde rensa pyjamaslådan, så de här fick åka också. Det är storlek M, pyjamasbyxor. Jättefina så här smutsrosa, gammelrosa, beige med rosor. Jättefina. Och så har de så här, man kan knyta där och ja. Så ser de ut. Sen har vi, jag tror det är två saker kvar bara. Håll ut. Vi har ett till linne, bara ett randigt linne, basic. Det är från Monki, storlek M. Så här ser det ut, typ ljusrosa, brungrå, randigt. Ja, ni ser, vanligt linne. Och sista grejen, nej, jag har två saker kvar. Det här är näst sista grejen, det är en t-shirt. Oj, nu är den ut och in, sorry. Jag tyckte väl att det var en fel. Här, en t-shirt. Så ser den ut. Har lite så här bubbställning, vad heter det? Alltså sånt här, skitsamma. Det är storlek L. Väldigt så här stretchig, flowy, jätteskön. Det enda med den här, så den är jätteskön och fin färg, alltså så. Men den är väldigt urringad, alltså det blir så här. Och i och med att jag har väldigt big boobs, så... Alltså visst, det kanske är fint att visa klyftan, men så. Men jag är inte riktigt bekväm med det. Så att, nej. Den får åka. Sista grejen, det är ett linne. Ett ljusgrått linne. Med en röd text på. Som jag inte vet om jag ska ha och sova i. Eller om jag ska skänka eller hur jag ska göra. Men jag tror jag ger bort det. Det är storlek L. Från Monki. Och det ser ut så här. Play it cool, tror jag. Ja, precis. Linne. Vanligt grått, tunt. Skönt. Det var allt från jag rensar garderoben del 2, alltså min byrå. Så kolla gärna videon här nere i beskrivningen, min del 1. Även fast det är ganska dåligt ljus har jag för mig, för att det var sent på kvällen och sådär. Så att, men kolla gärna den. Och nu har jag rensat klart min garderob för den här gången. Sen kommer jag rensa min garderob bättre. Käften. Jag kommer rensa min garderob bättre och noggrannare och liksom rensa mer så tills när jag flyttar hemifrån. Det här var ju mer för loppis. Men jag ändå rensar en hel jävla del. Det blir några flyttkartonger till. Får vi se hur det går in i bilen. Ja, men nu är klockan jättemycket så jag måste fixa allt för imorgon. Men ni får ha det jättebra. Och ja, tumma gärna upp den här videon om ni gillar rensarvideor som jag gör. Så hörs vi i nästa video.